ska titta på Cosmo Consults app Digital Consult. Och Digital Consult är en ny tjänst som Cosmo Consult lanserade under 2021. Och det den digitala konsulten gör är hjälper användare att använda Business Central med kunskap, implementation av nya lösningar och vägledning. Och det är en app som finns på AppSource att ladda ner för alla användare av Business Central. Om vi tar och kikar i Business Central, så när man installerar appen så får man i rollcentret tillgång till den digitala konsulten. Det första man måste göra är att gå till vår butik och ladda ner innehåll. I vår butik har vi vår lösningskatalog med tillgång till olika projekt och lösningar som man kan ladda ner. Här finns till exempel grunderna hur man använder Business Central, hur man använder systemadministration och gör anpassningar. Och jag rekommenderar att man börjar med att ladda ner utbildningar till Microsoft. Att ladda ner ett projekt gör man genom att markera det och klicka på ladda ner. När man laddar ner ett projekt kan man göra det för aktuell användare eller standardroller eller som en mall. Jag väljer att ladda ner det här för standardrollen. När jag laddar ner allt utbildningsmaterial ifrån Microsoft så får jag direkt inne i Business Central tips om det finns någonting som den digitala konsulten kan hjälpa till med. Här har jag direktlänkar till mer information runt den här modulen. Vill man till exempel jobba med monteringsartiklar kan läsa mera hur det går till. Och vill jag inte ha tipset så har jag möjlighet att dölja den på inställningar. Om jag till exempel har en nyanställd på ekonomiavdelningen så kan jag ladda ner en utbildning för ekonomi. Det laddar jag ner som en mall som jag sedan som administratör kan tilldela en användare. Här har jag nu min mall nedladdad. Jag kan tilldela det här till en teammedlem eller en specifik roll. I det här fallet så vill jag tilldela mig själv. Och jag planerar att börja den 1 januari och ska vara klar till den sista januari. Nu har jag blivit tilldelad ett antal uppgifter för att lära mig ekonomimodulen i Business Central. Om jag vill kan jag översätta innehållet om det inte är på svenska med webbläsaren. När jag är klar med uppgiften så kan jag ändra status till att den är avslutad. På det här sättet får jag ett stöd att utbilda mig. På samma sätt fungerar det om man ska implementera en ny lösning där man kanske ska göra konfigurering och parametersättning. Från min uppgiftslista kan jag fråga våran bot Cosma. Den ställer då en fråga om det aktuella ämne och letar bland befintlig dokumentation. Jag har också möjlighet att söka direkt på webben för att få mer information runt den aktuella lösningen. För mer information, titta på länkad video runt lanseringen av vår digitala konsult.